En till. En till, där är jag. Fast jag missade. Bil vänster om det går upp vänster. Snyggt. Där har jag equipment, equipment. Det är en beacon tror jag. Någon annan skjuter på han kanske. Ja då. Så, perfekt. Helikopter rakt framför oss går mot från basen. Han är precis pruttat. Låser. Han är död. Scout låst. Han kraschar. Piloten hoppar. Ja, det var två som hoppade. Åh, jäklar, redan. Jätteinkommande. Han är död. Den kom här någonstans, i byggnaden. Fick du han, Velvet? Jag tror den kvar. Två stycken som bailade och han för ruinerna AB. Ja, vi är där uppe. Kan du gå tillbaka, Velvet? Huset som är... Jag funderar att byta till incendiare som vi ska vara här inne och köpa. Är du okej med det, Velvet? Nej, vi behöver ha folk som låser. Okay. Det var en tidsfråga innan ni plockar tillbaka. Om du hör mig, Velvet. Jag hör inte dig. Nej, det är ingen som hör Velvet. Hör du mig nu? Nu. Ja. Ha kvar en laser. Okej, ja. Jag ska... stanna här bara och laga lite snabbt. Det kan vara en kvar i alfa. Ja, Bahamas där så vi ska. Ja. Ja, du ser på alfa då, så gör vi. Ja, ta alfa först. Vart är de? Jag är på Bravo någonstans. Han är ju någonstans. Ja, jag tyckte jag hörde någon raket komma på den lite bakom. Jag tyckte det var en på utsidan om Alfa. Ja, vi tar Bahamas. Little Bird... Där ser jag det. Little Bird ovanför oss. Han pruttar. Bakom oss har du en scout som blir pruttat. Vad fan tog han vägen? Nej, han är nere. Attacko. Ja, jag låser. Nu. Han går undan. Napalm drog napalm. Kan du ta han direkt över? Var det napalm? Ja. Han är död. Vänta. Så. Stopp. Lagar. Alfa bakom oss tar de. Snake fick in en trippel. Snake. Bakom här, säg stopp bara. Tack och på väg mot Bravo. Det är nog en, de är två på Alfa. Attacken låser jag, han går. Jag tar höger ut så här. Någonstans, där. Jag tar framåt då. Back och laga äldre. Men vad är det som sköt på mig? Låses. Attack. Gå och lås. Jag för... Missfel. Jag trodde att... jag kunde ta en med... Purcell Storm kanske? Det är nummer 5. Ja, lätt. Tony, det går inte Tonys väg idag. Ingen Siege. Ska jag vara kvar som engineer eller ska jag gå som support? Nej men du kan ta support, du kom på det. Ja. Vi har väl inte Tony haft flyt någon match idag typ. Nej, vi tar över showen lite mer. Du ser vad jag tar. Ja. Vi ska se. Jätteöverlåst nu. Ja. Låser. Han är låst. Ja. Aj, han fick mig. Då är vi... Infi på kommer. Jätten går högt upp ovanför oss. Ja. Han lämnade deras spån. Vad fan tog han vägen där? Ja,
Nu. Ja. På dem med jäveln. Nah, typiskt. Jag tror jag kan få. Men. Det är attacko. Höger, ovanför. Vägen. Har han pruttat, tro? Nu är det nästan. Ah. Tony röstar Parcel Storm. Ja, men han vill ju åka båt där. Okej, ser du den där även? Nu har vi Parcel på andra sidan, så det är nog Tony. Låst. Jag kan prutta en gång, jag är med nu. Ta manuellt. Jag kan ta manuellt. Jag tål nu, han kommer fram. Jag låser, han går runda. Sitt upp och ta hand om du kan. Helikoptern för långt bort. Där har vi någonting, ja, låser. Låst. Jag tappar låsningen där. Har de tank på CS eller vågar jag åka in där? Attacker mot oss. Jag ser ingenting på kartan, men vi har en tank på väg mot oss. Välvet vänster, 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 vänster. Helikopter 500. Nu börjar jag låsa helikopter. Låst. Jag har enkel låsning bara. Kommer helikopter på mig igen? Ja, vi låser på. Tack plan. Ta andra helikopter. Ja, andra helikopter. Stora helikoptern. Stora helikoptern. Han kommer ta mig. Jag har bara 10 kvar. Scout rakt framför oss. Låser, låst. Håll koll på stora bara så att jag hinner hoppa in. Låser igen. Han är smoked. Boom! Jag lagar. Ja. Har du tänkt ut en sån här map som ser här så bra? Nej, jag har inte det skippat. Jag laddar om. Någon låser på oss. Han var ju Tori kanske. Jag ser ingen där nämligen. Det var jätten över oss. Jantar, sån. Gå bakom Charlie, gå bakom Charlie så han släpper låsningen. Nej, jag tar här först. Så. Ja, jag kör upp den här också. Nej, bra på gubbs. Här är infy bland annat. Infy. Jag vill så. Fan, vad dåligt. Vadå? Tack då! Jag förlåt, det var en kudde. Reaktion. Reaktionsförmåga. Vad har vi här? Vi har infy på alfa. Här rutar, du hade ju massa snuskar till vänster. Ja, jag hör någon som snusk. Det är... Det var ju heller här också, fan jag. Där var någon. Nej, det var annan termina. Ja. Nej. De hoppar, de har beacon bakom här. Jag stannar. Assist counters kill. Gå, kör rakt fram. Och så ta vänster. Fram, ja. Nej, backa. Backa. Nej. De har en beacon här någonstans. De har en hoppar fram ovanför oss. Två hoppar. Ja. Jag behöver inte se den här då. Jag hoppar, jag ser honom. Killa sist, trycka på han. Alltså, Helen är ju här någonstans över oss. Jamper till höger också. Ja. Nej, Helen kommer av. Jag är Jamper. Ja, bra, vi stoppar. Två eller tre Jampers på bra. Charlie då? Okej, Charlie. Vi behöver se den här någonstans. Just north of where you are, left here to be in the meeting, heavy armor.
Men då, om vi stannar kvar här så slänger upp ammo på tanken. Ja, okay, för jag tror jag kan vara kvar här så. Det märker vi. Ja. Nu så, ammo är box ute. Jumper bakom oss. Ja, de har en beacon här någonstans. Ska vi åka bakom ja. Där och kolla eller? Jag får stå till burka. Ja, attacko. Här ovanför. Vart? Ja, han är väl låst. Han är spottad. Ja, nu. Jag är med. Han låser igen. Jag låser snart igen. Jävlar, 65. Låser. Åh, nej nu. Nej, jo, vänta. Tanken är död i alla fall. Jag lagar så jumpen där borta. Ja då. Jag åker dit och kollar efter beacon. Vi låsta från poängligan, grabbar. 3, 4, 5, 6, 7. Alltså, jag stannar ut och lagar här. Kolla bara lite. Ja. Vad var delta för? Sten? Mm. Varför är inte du med i skådren och inte sagt någonting? Nej, för det var fullt förut, men jag tänkte inte på den när Benny gick. Vänta, jag ska bara kicka. Nu kan du hoppa in, Ja, jag tar delta. Jag kollar på infill som hoppar där, för jag såg det. Delta. Delta är i alla fall grann, den ligger ju... Höger. Ja, bra. Jumper på och jävlar. Ska vi skjuta från distans eller nej, vi tar fram? Tre stycken som hoppar minst. In på objekt. Nej, på objektet. Nej, jag ska ta välvet. In på objekt. Så jumpar där, tänkte jag. Ska vi ta dem bara? Vi kan inte ta det. Nej, men ta dem på kristallet så. Nej. In på objekt. Vi måste ju ta tillbaka den. Nej, vänster. Nej, jag ska åka över här så får de röva. Men vi måste ju ta objekt också. Nej, vi kan ju inte bara åka runt. Niklas styrka har aldrig varit att gå in på objekt. Jo, det är alltid objekt. Nej. Jag brukar få tjata på det för att du ska gå in och ta poäng. Du bara håller dig utanför och så ska du göra vad du ska... Niklas jobb. Lagar du? Hjälp. Vad är det? Helikopter. Jag ska ta han. Han hoppa. Lugnt, tar över. Jag ska laga strax. Ja, bra. Delta taget. Tack, höger oss. Tack. Jag lås. Tack. Oh, låser. Tappar låser. Ja, nu. Hopp ut och lag istället. Så lås. Helikopter låser, han pruttar. Vi har en jeep till vänster då. Jeep går in på delta, jeep. Han är död. Det är Niklas som ska stå still. Fine, service här. Redo, go. Ja, det var den där rundan gick jäkligt fort. Ja, den gjorde det. Vi har ju aldrig kommit ner och...